Så. På jakt efter framgångsrika arbetsmarknadsprojekt med ESF-fonden. Och som det har presenterats här, ESF-fonden har högställda målsättningar. Fler och bättre jobb i Europa. Och Då vet jag inte om vi har så mycket att säga om jobben blev bättre. Det har vi egentligen inte nåt att säga om. Vi kan prata om, genom socialfonden, om det har blivit fler jobb. Syftet med den här rapporten är att jämföra arbetsmarknadsutfallet för individer som deltagit i Europeiska socialfondens projekt med individer i Arbetsförmedlingens reguljära verksamhet som alltså inte deltar i SF-projekt. Och vi har en viss, viss fokus på utrikesfödda. Sen så vill vi också bidra till debatten om hur nästa program i Arbetsfonden skulle kunna se ut när det gäller arbetslivsintegrering. Socialfonden har ett antal mål. Eh, man kan säga att alltså det som vi undersöker det är riktat mot långtidsarbetslösa. Och då vill man ha minst 75 000 deltagare varav, varav minst 15 000 ska vara utrikesfödda och 10 000 ska vara långtidsarbetslösa. Sen så vill man också att andelen deltagare i arbete 90 dagar efter avslutat projekt ska vara minst 10 procentenheter högre än genomsnittet för förberedande utbildningar och särskilt anställningsstöd. Så man efter 90 dagar efter projektets slut ska man jämföra sig med det som kallas FUB och SAS, förberedande utbildningar och särskilt anställningsstöd i den reguljära verksamheten om man ska överträffa deras resultat med 10 procentenheter. Totalt sett <laughs> inom det här så kallade programområdet 2 finns det 496 projekt som har genomförts och avslutats under perioden 2008–2012. Och det är den perioden vi studerar. Det sammanlagda stödet till dessa projekt uppgick till 3,8 miljarder kronor vilket innebär att genomsnittligt projekt har haft 7,6 miljoner kronor. Så det är stora pengar som satsas, onekligen. 267 av projekten är kommunalt eller offentligt ägda. Arbetsförmedlingen äger 20 projekt och medfinansierar 278. Och med tanke på att vår studie är begränsad till det datamaterial där det finns, alltså som vi har fått från Arbetsförmedlingen det vill säga folk registrerade inom Arbetsförmedlingen så handlar det om den, den sista kategorin, helt enkelt. Knappt 300 projekt. Utvärdering på vetenskaplig grund. Per nämnde att det, det är vår avsikt. Och alltså, vi som jobbar med det här projektet är normalt forskare på Stockholms universitet. Och vi försöker tillämpa det vi har lärt oss i vår forskarkarriär. Hur utvärderar man effekter av sociala reformer, av sociala program? Och då kan man säga att det finns två centrala premisser för en utvärdering som vilar på, av effekter av deltagande i projekt som vilar på vetenskaplig grund. För det första måste det finnas utfallsvariabler. Och för det andra måste det finnas väldefinierade eh, kontroll och experimentgrupper, eh, behandlings och, och kontrollgrupper. Och att man vill ha väldefinierade utfallsvariabler är tämligen enkelt. Man vill veta vad man mäter. Helt enkelt, Man måste mäta, man måste jämföra. Så det är inget problem. Vi definierar utfallsvariabler som arbete och arbete med stöd, arbete utan stöd. Helt enkelt bidrar projekt till att höja sannolikheten att folk får jobb. Så det, här har vi inga större problem. Kontrollgrupperna är dock mycket problematiska. Vem ska man jämföra ESF-personerna med? Och det återkommer jag till. I rapporten gör vi följande jämförelser. Alltså vi vill studera skillnaden i sannolikheten att ha ett arbete mellan en person som har gått ESF-projekt och en person som har gått i den reguljära verksamheten. Genomsnittliga skillnader. Och den första jämförelsen görs med förberedande utbildningar inom den reguljära verksamheten. Det är inte så att vi är övertygade om att det är en speciellt välvald eh, jämförelsegrupp, referenskategori, men det är det som eh, ESF brukar jämföra sig med. Så att vi tar samtliga individer som deltagit i ett ESF-projekt i en förberedande utbildning och sen jämför med eh, det samtliga individer från ESF med de inom eh, Arbetsförmedlingen som har deltagit i förberedande utbildningar. I nästa steg resonerar vi som så det finns pr speciella program <coughs> inom Arbetsförmedlingen. Jobb och utvecklingsgarantin, ungdomsgarantin, det stora program. och det finns handläggare som bestämmer sig för att skicka människor kvala klassificera människor i dessa program. och Sen bestämmer man sig inom ramen för programmet, exempelvis jobb och utvecklingsgarantin. Vi har två personer inom jobb och utvecklingsgarantin. Personen A skickar jag till den reguljära verksamheten. Personen B skickar jag till, eh, till ett ESF-projekt. Så det sker en gallring hos Arbetsförmedlingen och vi tror att i och med att båda är inskrivna i samma typ av eh, program eh, så råder större likhet mellan dem än mellan slumpmässigt valda individer. Så vi gör jämförelser inom jobb och utvecklingsgarantin Arbetsförmedlingen ESF och inom ungdomsgarantin Arbetsförmedlingen ESF. Det blir tre typer av jämförelser. Data, individdata från Arbetsförmedlingen som kommer så småningom att utökas med SCB-data. De täcker perioden 1 januari 2008 till 31 maj 2012. Vi följer dessa individer bakåt i tiden och tar reda på deras arbetslöshetserfarenhet från och med 2005. Och så identifierar vi i materialet ESF-individer skiljer på ESF och den reguljära verksamheten. Och det är drygt 30 000 av våra individer som någon gång deltagit i ett ESF-projekt. Och det är drygt 900 000 individer som inte gjort det. Och ungefär 3 av 10 är utrikesfödda. För dessa människor, utöver de arbetsmarknadsutfall som vi har och utöver information om de har gått jobb och utvecklingsgarantin ungdomsgarantin och så, vidare och så vidare, har vi en del data om deras personliga egenskaper. Kön, om man är född, om man är nyanländ, ålder, utbildningsnivå, utbildningsinriktning funktionshinder som det har registrerats hos Arbetsförmedlingen. Sen har vi arbetslöshetshistorik. Alltså vi vill veta huruvida de individerna som går i ESF och Arbetsförmedlingens reguljära verksamhet, om de skiljer sig på några centrala egenskaper, så kallad selektionsproblematik. Kan det vara så att ESF-projekt befolkas av personer som har speciellt stora svårigheter på arbetsmarknaden? Kan det vara så? Och så har vi också uppgift om kommuntillhörighet. Om vi börjar då med eh, deskriptiva data, följer de här stolparna. Stolper, och då kan jag säga att i det här fallet redovisar jag data för samtliga personer som har gått till ESF och sen samtliga förberedande utbildningar, jobb och utvecklingsgarantin och, eh, och Uga, ungdomsgarantin. Om vi tittar först här. Här har vi våra ESF-personer. Det som är slår är att den absolut högsta stapeln är den lila, program med aktivitetsstöd. Det mest sannolika som händer 90 dagar efter att ha avslutat ESF-projekt är att man hamnar i ett program med aktivitetsstöd. Och det är 90 dagar alltså efter. Tittar man 180 dagar efter så krymper stapeln något. Tittar man 31 maj 2012, det vill säga sista tidpunkten då vi har data, så krymper stapeln ytterligare något. Men när man presenterar data på det här sättet så kan man säga att det går inte så där förfärligt bra för de här individerna som har gått ESF-projekt. Tittar man på arbete utan stöd så är det något mindre än 15 procent som har fått ett sådant. Å andra sidan kan man titta att när, när det här resultatet jämförs med vad som händer inom för, förberedande utbildningar och jobb och utvecklingsgarantin, då är det samma sak. Dessa program hos Arbetsförmedlingen genererar inte heller så förfärligt många eh, människor som, som arbetar utan snarare sådana som hamnar i andra åtgärder. När man tittar däremot på ungdomsgarantin så är bilden något mer optimistisk. Här är, här är arbete utan stöd och program med aktivitetsstöd ungefär samma, samma höjd på staplarna. Men det här är alltså vår första bild av, av eh, vad händer med socialfondsdeltagarna i ett komparativt perspektiv. Men sen vill vi gå vidare. Nu vill vi analysera data, inte bara beskriva dem på ett enkelt sätt. Och då börjar vi med förberedande utbildningar. Vi vidgar perspektivet tidsmässigt, inte bara 90 dagar utan även 180 dagar och vid sista observationstillfället. Om man tittar först på vänsterkolumnen här, det som finns på vänstersidan utan kontrollvariabler. Alltså det som vi ser utan kontrollvariabler är först den, alltså den högsta stapeln 90 dagar efter. Då konstaterar man att ESF presterar mer än 10 procentenheter bättre än Arbetsförmedlingen. Eh, kanske påpekas ska att ja, det här alltså jämförelse, eh, socialfonden, avvikelse mot Arbetsförmedlingens genomsnittliga värden. Och Arbetsförmedlingens genomsnittliga värden har satts till noll. Så det säger helt en första stolpen högst upp att ungefär 12 procent enheter en fler människor som har gått till SF finns i arbete 90 dagar efter avslutat projekt jämfört med förberedande utbildningar. När vi tittar på osubventionerat arbete så blir skillnaden mycket mindre, kring 5 procentenheter. Det intressanta händer om man tittar över tid. Tittar man 180 dagar efter så har, så har stapeln krympt. Nu är det bara kring 80 procentenheter som skiljer till ISFs fördel Tittar man vid, när man vidgar observationsfönstret och tittar mot periodens slut så har skillnaderna mer eller mindre raderats. Då är plötsligt ESF inte speciellt mycket bättre eller kanske inte bättre alls än förberedande utbildningar. Så 90 dagar, då har man uppfyllt målet. Tittar man i ett bredare perspektiv så börjar det bli skakigt. I den här kolumnen redovisar vi då är våra resultat efter kontroller, statistiska kontroller för de andra oberoende variablerna. Utan att fördjupa mig i, i statistik Allt för mycket kan jag säga att det vi försöker göra det är att genomföra, jämföra en genomsnittlig deltagare i ett socialfondsprojekt med ett genom, en genomsnittlig deltagare i förberedande utbildningar där de här individerna samma kön, samma ålder, samma utbildningsnivå, samma utbildningsinriktning och samma arbetslöshetserfarenhet. Det är vad konstant hållning betyder. Och det man ser här är att stolparna förändras något. De ökar Avståndet mellan ESF och Arbetsförmedlingen ökar något efter statistiska kontroller. Vad innebär det? Jo, innebörden av detta i vårt fall när man granskar våra analyserna är att det är framförallt de faktorer som är anknutna till arbetsmarknaden som står för förändringen mellan den kolumnen och den kolumnen. De som deltar i ESF-projekt är en ska man säga? De är negativt selekterade. De är svårare att integrera på arbetsmarknaden. De har ofta längre och tyngre arbetslöshetserfarenhet. De har ofta svagare anknytning till arbetsmarknaden. Och det förklarar varför de här staplarna ökar något. Men okej, okay, då har vi gjort den här jämförelsen med ESF och FUB, folkförberedande utbildningar. Men sen känner vi någonstans att det här är kanske ändå inte den rimligaste jämförelsen. Vi går in i programmen och studerar individerna där vi delar materialet på ESF och reguljär verksamhet. Av ESF-deltagarna är det 41 procent som är i ungdomsgarantin och cirka 24 procent är i jobb och utvecklingsgarantin. Och det jämfördes man dessa två program eller inom dessa två program beroende på om man är ISF eller Arbetsförmedlingen som vi uppfattar som vara av, av, av stort intresse. Det var att de individerna kan antas vara mera lika varann. och det finns en tjänsteman som helt enkelt har klassificerat de här människor till jobb och utvecklingsgarantin eller ungdomsgarantin och bestämt du går dit och du går dit på för oss oklara grunder, men ändå någon form av likhet finns det. Och de är ganska många, det är ganska stor andel av hela populationen ESF-deltagare. ESF Och då gör vi den här liknande analysen som nyss. Vänsterkolumn, vänsterspalten, inga kontroller alls. Hur stor är sannolikheten att den som har gått ESF, jobb och utvecklingsgarantin, har fått jobb jämfört med en som har varit i, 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 i den reguljära verksamheten. Den reguljära verksamheten sätts till noll och vi tittar på avvikelserna. Och då konstaterar man att sannolikheten för att ha jobb, åtminstone om man tittar på det breda begreppet arbete och på osubventionerat arbete, det är cirka 5-6 procentenheter lägre för en person som har gått till ESF. Och det ökar något över tid, men det är marginella ökningar. Man kan säga att okontrollerat, utan hänsyn tagen till selektionen utan hänsyn tagen till att det här är olika individer med olika egenskaper, så är ESF, har ESF ett utfall Både 90, 180 och senare ett sämre utfall som ligger någonstans mellan 5, 6, 7 procentenheter. Något sånt. När vi kontrollerar då för de här individuella egenskaperna då händer återigen en förändring. Staplarna krymper, staplarna går mot noll. Återigen, tolkningen av detta är att vid kontroller för individernas arbetslöshetserfarenhet vid kontroller för individernas an, tidigare anknytning till arbetsmarknaden så visar det sig att, att ESF klarar sig något bättre. Det negativa gapet, avståndet mot Arbetsförmedlingens genomsnitt blir kortare. Återigen, verkar vara så att ESF-individerna är negativt selekterade på arbetslöshetserfarenheten. Tidigare eh, erfarenheter från arbetsmarknaden. En motsvarande analys för ungdomsgarantin. Här är det kanske skillnaderna mellan ESF och Arbetsförmedlingen till ESFs nackdel något större än inom, inom Jobben inom jobb och utvecklingsgarantin. Vi ser att de är 7-8 procent. Här är de till och med kring 10 procent när det gäller osubventionerat arbete. Men bilden är ungefär densamma när vi tittar på vänstra sidan. De som har gått ungdomsgarantin hos Arbetsförmedlingen har större sannolikhet att ha jobb 90-180 dagar efter programmets avslut och mot undersökningsperiodens slut jämfört med de som har gått ESF. Och gapen är tydliga. Lägger man in kontrollvariabler så krymper gapen återigen. Och slutsatsen är exakt som vid de tidigare analyserna att ESF-individerna är negativt selekterade på arbetslöshetserfarenhet och förankring på arbetsmarknaden. Så det är egentligen samma process både för jobb och utvecklingsgarantin och för ungdomsgarantin. Sämre resultat för ESF-deltagarna i snitt. Negativ selektion till projekten som förklarar en del av gapet men det finns en hel del kvar eh, av den negativa skillnaden. Okej, okay. vad ska man då säga om detta? En sak som man kan säga är ju att våra resultat är i hög grad beroende av vilken jämförelsegrupp som väljs som referenskategori. Om resultaten, och Dessutom är de beroende av vilka kontrollvariabler används, vilket är i och för sig naturligt. Men att resultaten hoppar beroende på referenskategorin är ju inte så tillfredsställande om man vill eh, göra en effektutvärdering för att man saknar helt enkelt en självklar eh, kontrollgrupp. Men med med jobb och utvecklingsgarantin och ungdomsgarantin eller inom jobb och utvecklingsgarantin och utvecklingsgarantin utfaller onekligen till ESFs nackdel. Men det är arbetslöshetshistoriken som verkar stå för ganska mycket av den negativa skillnaden, men inte hela. Alltså, av de faktorer som vi kan observera finns det ingen faktor som förklarar hela gapet. Det finns kvar ett gap som har minskat beroende på att arbetsmarknadsfaktorerna har lagts in. Det kan tolkas som att när Arbetsförmedlingens handläggare har framför sig en person som man inte vet vad man ska göra med. Den här personen passar, lämpar sig för jobb och utvecklingsgarantin. Den här personen känner jag till väl. Honom eller henne har vi haft problem med. Vad ska jag hitta på nu? Ja, vi kanske skickar henne eller honom till socialfonden. Det är ändå lite nytt och man kanske lite hoppingivande. Så slipper vi dessutom ha vederbörande i den reguljära verksamheten ett tag. Så kan man kanske resonera och det här är en selektion som eh, möjligtvis kan förklara det negativa resultatet. Men alltså att det skulle förklara hela det negativa resultatet är ju bara en gissning. Vi har inte tillräckligt med... alltså Selektionsproblematiken finns här och den saknar rimliga, lämpliga lösningar inom datamaterialet. Jämförelse mellan ESF och FOB. I en sån jämförelse utfaller förberedande utbildningar bättre än ESF. I synnerhet om man tittar på 90 dagar efter, eh, efter eh, avslut, projektets avslut. Vidgar man uppföljningsperioden som försvinner fördelen. Först eh, några procentenheter, men tittar man mot vid sista observationstillfället så finns det ingen, eh, ingen fördel kvar. kvar. Och hela vägen när man tittar på osubventionerat arbete som ändå är en ganska central utfallsvariabel då är skillnaden mycket lägre än 10 procentenheter. Man bör här notera att förberedande utbildningar syftar framförallt till att förbereda folk för framtida arbetsmarknadsprogram. Andra arbetsmarknadspolitiska åtgärder, som exempelvis arbetsmarknadsutbildning. ESFs syfte är annorlunda så att målen och för förmedlade och utbildningar och ESF är olika. Och då kan man ställa sig frågan lyckas ESF bättre än Arbetsförmedlingens reguljära åtgärder? Och svaret blir oklart. Resultaten varierar beroende på, på, på kontroll, jämförelsegruppen. Och frågan kan inte besvaras med, om man menar med att besvara frågan att ge en, efter en vetenskaplig effektutvärdering vara helt övertygad om att detta har vi kommit fram till. Man kan säga att det är ingenting som i alla fall tyder på att Europeiska socialfondsprogrammet är speciellt mycket bättre än Arbetsförmedlingens reguljära verksamhet. Rekommendationer. alltså det här är ett exempel där experimentella studier är möjliga och är nödvändiga för att kunna studera och göra effektutvärderingar. När Arbetsförmedlingen bestämmer vem som ska skickas till ESF och vem som ska skickas till, till, vad heter det, till mm, den reguljära verk verksamheten så kan inplacering av individer ske Eh, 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 baserat på slumpmässig fördelning. Det är fullt möjligt att göra så och det är väldigt rekommendabelt att göra så. Det är den enda vägen att få fram eh, stringenta vetenskapligt baserade effektutvärderingar. Jag vet att det finns ganska mycket motstånd mot experiment, låter skäms, det som att betrakta människor som råttor och så, vidare och så vidare. Det är kanske inte den mest briljanta typen av, av kritik som eh, vi behöver uppehålla oss vid, men experimentella ansatser är in inte bara till för att forskarna ska kunna publicera sig i bra tidskrifter. Experimentella ansatser är till för att kunna med stor säkerhet uttala sig om, göra effektutvärderingar. Annars kommer vi alltid att hamna i en situation då vi egentligen inte vet. Apropå rekommendationer, punkt två. Samarbeta med Arbetsförmedlingen kring dessa försöksverksamheter är nödvändigt, men också skulle öka sannolikheten att i den mån man hittar framgångsrika projekt hos Socialfonden att de implementeras i den ordinarie verksamheten. Sen är vår, förespråkar vi starkt förbättrade rutiner hos ESF när det gäller att sammanställa, samla in information om projekten, om deras deltagare, om deras anställda, deras kvalifikationsnivåer, deras erfarenheter, personaltäthet inom projekten. All detta med tanke på att det finns ändå en ganska omfattande kontrollapparat så skulle man kunna använda detta på ett sätt som så småningom kan systematiskt användas inom ramen för utvärderingar. Fortsatt analys. Fortsatt analys, alltså dels kommer vi att fördjupa den kvantitativa analysen med hjälp av, av data från SCB. Då kommer vi inte bara kunna prata om huruvida folk har fått jobb utan även kunna att prata om kvaliteten på dessa jobb i termer av löner, i termer av eh, yrken och så vidare och så vidare. Men framför allt under närmaste tiden tänker vi ägna oss åt följande. Vi tänker med hjälp av den kvantitativa analysen identifiera så kallade outliers. Alltså använda vår analys till att hitta projekt som avviker kraftigt och under längre period från Arbetsförmedlingens medelvärde. Avviker både uppåt och nedåt. Vi vill fånga, och sen kan vi välja några projekt från fördelningens mitt också. Men framförallt vill vi fånga projekt som är tydligt och klart bättre än Arbetsförmedlingens genomsnitt och tydligt och klart sämre än Arbetsförmedlingens genomsnitt. Och sen kommer vi att använda oss av mjukare metoder när vi besöker dessa projekt och försöker förstå varför dessa projekt lyckas bättre eller, eller mindre bra. Varför är de outliers? Och då kan man säga att eh, det, ja, men, hypotetiskt sett kan man tänka sig olika förklaringar till varför ett projekt är bra eller mindre bra. Det kan vara så enkelt som hög Det kan vara så enkelt som att projektet har mycket pengar. Det kan vara så att personalen har osedvanligt passande utbildningar. Det kan också vara så att personalen består av människor som är eldsjälar. Det sista med olika idiosynkratiska förklaringar blir ju naturligtvis svårt att fånga för det är väldigt situationsberoende. Men man kanske hittar metoder som som skulle kunna lämpa sig även i andra sammanhang. Det vill säga att det har kanske inträffat en social innovation. någonting som är värt att ta tillvara inom andra delar av den verksamhet som riktar sig eh, som, som jobbar i riktning mot att göra livet lättare för personer som står långt från arbetsmarknaden. Det var det jag hade att säga. Stå kvar, Stå kvar Ja, Jag har oj, oj, oj. naturligtvis några saker jag undrar över. För det första så blir du förvånad. Alltså det, är ju, det är ju egentligen inte en, det är ingen framgångsstory som du redovisar här. Blev du förvånad? Inte än tydligt. Nej. Det, är, nej, det ska ju en forskare säga. Men, <laughs> men det är ju en ganska... Det är inte någon, det är, inte så sagt, det är ingen riktig framgångshistoria utan det är ett ganska mm, egentligen är det en mediokert resultat för ESF man vill säga i vissa avseenden. Blev du förvånad över det? Ja, det vet jag inte. Jag hade inga stora när jag gick in i det här projektet så visste jag inte så mycket om Socialfonden så att jag kan inte hävda att jag hade förväntningar på att de ska prestera mycket bättre eller mycket sämre. Förvånad blev jag inte. Däremot blir jag intresserad och intresserad av det här som har blivit allt klarare för oss. Att det finns ett upplägg där vi kan försöka faska fram det som är positivt. Mm. Och Det är högriskprojekt för att vi kanske, vi kanske inte hittar det vi letar efter. Mm. Den risken är väldigt uppenbar. Men hittar vi någonting och kan vi verkligen, kan vi verkligen visa att, att det finns delar av verksamheten som är, som är framgångsrik, då blir det ju intressant. Mm. Men förvånad, varken, varken ja eller nej. Mm. Om jag har förstått rätt så är uppdraget ligger också att titta speciellt på nyanlända invandrare och hur det går ja. för dem här projekten. Du har inte nämnt någonting om det här. Nej, vi alltså tittar på invandrare, om du tittar bara på nyanlända invandrare alla de här, det, det är inte så jättemånga. Mm. Så de, man kan säga att alltså resultaten generellt som jag redovisade första diagrammen handlade om alla inom ESF mot, mot förberedande utbildningar. Sen var det helt och hållet inriktat på utrikesfödda inom jobb och utvecklingsgarantin och inom ungdomsgarantin. Resultaten om man tittar på samtliga är ungefär de mm. samma. Det borde jag kanske mm. nej. Sen tänkte jag, man, man har läst den här rapporten då, och så har jag hört det. jag har läst rapporten också och man kämpar sig igenom den och det är jätteintressant man tycker man får sig en ganska klar bild. Och sen kommer slutsatsen, nej vi kan inte dra några slutsatser. Nej. Ja, får vi... Det, fin... det, det för någon slags frustration tror jag, hos många hos många som sitter här också tror jag. För att det finns en slags spänning här mellan den vetenskapliga ansatsen och slutsatsen och förhållningssättet till ett material och Praktikernas. Har du någonting att säga om det? Det finns en bok som heter Sinking fast, sinking slow. Och Den kan väl återspegla lite grann eh, olika, olika kulturer, praktiker ja. forskare, eh, och forskare. Den motsättningen kanske är något konstruerad för jag tror att praktikerna, praktikerna behöver nog eh, låta forskarna att tänka långsamt. Eh, för att om man vill komma fram till slutsatser som är någorlunda rimliga, någorlunda väl, väl Belagda, så krävs det tid och den, det tempo med vilken den politiska processen kräver resultat, det funkar ju inte. Här. Nej, så det, mera, det är ett slags grus i maskineriet när du säger egentligen vet vi inte? någonting. Men vi kanske ja, egentligen inte vet något, men... vi inte med en någorlunda rimlig vetenskaplig säkerhet. Om vi tar det som face value, det har vi har kommit fram till så väldigt försiktig slutsats, är att Europeiska socialfonden i alla fall inte är bättre än Arbetsförmedlingens reguljära verksamhet. Det har vi inga belägg på att alltså, så skulle vara fallet. Det är en del pengar. Ja, ja.